Final Fantasy. Se var vi var någonstans. Find the legendary ore. Vi hade hittat en rat tail. Explore Phantom World. Det hade vi gjort. Vi ska till Sylvan Cave, tror jag den heter. Vad är vi för level? Vi är level 38, 39, 41. Var är vi någonstans? Vi är längst upp till nordväst. Förra gången undersökte vi den här grottan, tror jag. Vi undersöker den här, se vad som finns. Ska vi köpa på oss några drycker eller någonting? Vi har ett gäng high potions. High potion. High potion. Vi har potions så det räcker. Vi skulle ju behöva sälja av lite skit här i sig. Black robe. Poison X har vi också. Jag tror vi ska sälja av den. Behöver vi den här Energy? Jag tror vi får ha kvar den ifall vi behöver växla från pilbåge till den här. Diamond Shield kan vi sälja. Vi säljer de här tre. Sälja av det här. Oops. Passar vi på att kyla in här också. Hit kan vi nog gå.
cell. Poison axe. Cave of the Sylphs heter den visst. Vad har vi för något här då? Jag tror vi ska använda Levitate. Kistor. Vad har vi för fiender?
Cures all status ailments. Vi får använda en sån då. På Rosa. Phoenix Down på Cecil. Esuna på Rydia. Och Cecil. Så lite potions. Vi ska se vad som händer. The sylphs pulled me from the jaws of death. I'm Edge of Elbana. Eblana. This person's a summoner, right? She will be able to call us. We will fight in your place. Pleased to meet you, Miss Sylph. Yes. Fight for me. Yang lever, men han följer inte med oss, utan vi fick Sylph. Vad gör en Sylph? Drains HP and transfers to all allies. Det är intressant, då har vi ytterligare en gubbe i teamet som kan heala om det behövs. Grymt. Jag frågar om det finns något mer i den här grottan. Fanns det där rummet med kistorna? Young is in the cave.
saved Yang with the frying pan of love. Explore chest room måste vi göra. King in Baron ska vi undersöka också. Han ville att vi skulle komma tillbaka till honom efter att vi hade varit i Land of Phantom Beasts. Tror att vi teleporterar upp. Sparar och springer ner igen. Mycket springande i den här grottan. Kanske ska jag så också. När vi är här ute. Det fanns ju ett ställe att sova på där nere dock. Nej, det fanns det inte om vi ska gå den andra vägen. Frågan är om jag ska ta det nu eller om jag ska pausa här. Jag tror vi pausar här. Vi nöjer oss. Så fortsätter vi imorgon. Det börjar dra ihop sig lite i alla fall. I storyn. Vi nöjer oss så. Fortsätter troligtvis imorgon i alla fall. Ha det gott.